Hej allå allesammans, det är Johan. Och David. Och välkomna till vår Uber Fusion Reactor of Doom. Ni såg mig lite tidigare, jag började avsnittet där inne, men det vet ni inte riktigt vad som finns där inne. Men ni kommer strax inte veta det. Så, Fusion Reactorn, den står kvar. Den står där, den står. Ja, det är ingen som vågar ge sig på att flytta den. Och vi fortsätter med att jobba på vår bas och att jobba på den här. För nu, okej, okay, vi har liksom, vi har gjort allt. Vi har gjort själva Fusion Reactorn, nu behöver vi kunna göra någonting med den. Ja, vad är det då? Det rinner in vatten. Ja. Just to point out. Är du där inne eller? Jag är här under. Okej. Okay. Då kommer jag in dit och visar i väldigt sakta mörk. Nej. Capslock, nej. Så jag glider nej. In i detta rum. Här kan ni se på vänster sida. Massvis. Ja, detta är Aqueous Accumulator ifall ni inte är bekanta med dem. Vad de gör är att de tar ett sourceblock på var sida och skapar där det skulle blivit en infinite source, sätter du blocket. Och så skapar den massvis med vatten. Och det här vattnet har vi då kopplat upp till en ledning. Så här, som går här. Så vi har två rader med Aqueous Accumulators. Men det är bara för att vi har lika många Aqueous Accumulators som vi har Electrolyzers. Och därför var jag tvungen att göra det i två rader. För jag kunde inte hitta på något annat sätt. För man kan inte sätta upp och under, för det skapar inte en infinite source. Eller i en triangelform eller någonting. Det går inte. Det måste vara horisontellt. Okej. Okay. Du skapar ingen infinite source vertikalt. Ja, nej, det gör man inte. Nej. Så Aqueous Accumulator. Okej. Okay. Dessa. Oj, vänta, förlåt, jag ska. Så. Ja, så. Okej, okay. Skapar alltså massvis med vatten. Vattnet leds ner i våra electrolyzers där ni kan se att det är 64 stycken vattensourceblocks i varenda sånt här. Ifall ni inte har hängt med när vi gjorde all denna matematiken för några avsnitt sen, tänker jag dra en snabb repris. En snabb repris på den. Så, vi kommer alltså. För att vi vill ha en fusion reactor. Den behöver en deuterium och en tritium. Vilket är båda vätisotoper. Det är viktigt att komma ihåg det. Per sjätte sekund. Det är rätt ofta. Så vad vi bestämde oss för att göra var att sätta upp så att de kommer vara femte sekund. Så att vi kan bygga upp lite av en buffer. sen... vänta, ursäkta. Lite avbrott. Vad var jag? Ender pearls. Nej, inte alls. Ja, vi vill ha det var 50 sekund. För vi vill ha en liten buffer. Och då för att skaffa vänta, det är ett block som studsar omkring dig. Så för att då skaffa 5 väte per sekund. Eller en tritium, en deuterium per 50 sekund. Jesus, detta kommer att ta lång tid. Så behöver vi 20 väte per 50 sekund. Okej. Okay. Det betyder att vi kommer behöva 38 stycken industrial electrolyzers. Då får vi 20 väte per sekund. Och det är det här är till för. Eller 20 väte per 50 sekunder. Jesus. Ja, 20 väte per 50 sekund. Tror inte någonting annat jag säger, för då är det bara jag som är lite halvborta. Tror inte på mig. Nej, det kan man ha lite. Så det här är alltså 38 stycken industrial electrolyzers. Och det vi sen kommer behöva för att få alla dessa till... vi kommer behöva en 100... Vad är det? 150-180 industrial centrifuges. För att få det... dessa 20 väte per
5 sekunder till deuterium och tritium. Varför vi behöver så många är på grund av det fullkomligt ologiska sättet som Greg Tech har att man gör isotoper på. Ja. Ifall ni vill läsa mer om det så kan ni säkert googla det. Men här centrifugar du neutronvariationer på grundämnen. Ja, precis. Du har fler. De flesta här ni, vi behöver inte gå in på det. Nej, precis. Ni vet säkert inte ens vad neutron är. Kanske, eller, jag vet inte. Eller så vet ni. Det borde man veta. Ja. Hur som helst kommer ni att läsa om det senare i skolan. Om ni inte har gjort det. Så vad vi kommer så vad vi försöker tacklas med för problem är A, att få in cells, vilket David håller på med just nu antar jag. Eller få ut cells. Det kommer ta evighet för den längst bort där och ta sig hela vägen hit. Och sen vad vi kommer att göra. Ja, jag vet, det kommer ta rätt lång tid, men då kan man ju... Vänta, 38? 38 att dela på någonting. Finns något som blir 38? What? Nej, det finns inget tal som blir 38. Nej, inte i någon tabell, nej. Jo, vänta. Jo, i typ tvåans, men... Jaja, Vad är det då? Nej, det hjälper oss inte. Nej, precis. Det är ju bara det dubbla. Men, eller, vänta, jag kan göra en snabb check. Vi kanske 38 delat på 3 går inte. 38 delat på 4 går inte. 38 delat på 5 går inte. 38 delat på 6 går inte. 38 delat på 7 går inte. 38 delat på 8 går inte. 38 delat på 9, det kommer inte gå heller, nej. Ja, det är rätt hopplöst. Ja. Och sen, vad vi också kommer behöva är att vi kommer behöva inputta cells här i. Och till slut kommer vi behöva ge dem power. Låter inte det kul? Så vi kommer behöva använda alla sidor vi har tillgängliga. Vi kommer behöva baksidan, underifrån och framsidan. Så, var ska vi köra in power, David? Är det underifrån? Mm. Vi måste dra ut på baksidan, så. Ja. Och framsidan kan vi inte använda. Kan vi inte? Men vi måste göra in cells någonstans. Ja, då är det så. Ja, måste vi använda framsidan. Det blir sjukt fult. Vi kan göra på ett annat sätt. Vadå? Vi kan använda tubes. För då kan vi köra in. Med liksom med tubes. Och sen så kan vi på baksidan. Och sen så kan vi ha en retriever som drar ut alla. Det måste vara jättemånga retrievers typ. Ja. Det var det jag tänkte på där. Så körde jag tänkte vi kör Otarkic Gate. Så håller de garanterat uppe. Ja. Vi kan byta. Jo, det är kanske smartare att göra så, ja. För då kan vi ha inputen där bak också. Ja, fast då kan vi köra in ström där nere. De måste inputas underifrån. Vilka? Cells. Cells? Den måste inputas underifrån. Kan man dra ut underifrån? Nope. Du drar ut på sidan. Gumman, saker inputas underifrån. Annars inputas det ovanifrån. Då låter det som att vi måste köra kablarna på framsidan. Så vi kanske, kan vi använda vi kan ha massa MFES här, Johan. Titta, här. Kan vi ha massa MFES? Ja, kan... Eller ja, de klarar det. MFES. Ja, jag har kollat det. Men vi kanske vill ha dem direkt inkopplade från så varje har sin egen MFC. Fast vi skulle kunna måla varenda kabel. Ja, det är det jag tänkte. Vi kan ha det så här rött, svart. Så blir det som ja, en roulette. Ja, det blir coolt. Så kan vi ha matchande... Åh, vänta. Kan man ha... nej, vänta. Vi skulle ju haft... Nej, det kanske vore lite overkill. vi skulle kunna ha något... Så kan vi ha något rött block framför så här. Du vet, som går i golvet. Inunder. Så här, man kunde ha det som tema. Så att... Eller... Så skulle man haft typ red lamp. Eller något.
som skulle satsa på när jag gillar din maskinen var igång. Va? Purple screen. Ja, visst är den fin. Vi kan stiga tillbaka till basen, för där tänkte jag visa upp ett av mina... Åh, oh, vänta, yes, nu kan jag använda min dissipation charge. Eller är detta bara klient... regn? Har du gjort en sån? Ja, nej, det är ingen klientregn. Ja, jag har gjort... Du kunde ju bara frågat mig. Va? Jag hade regn. Ja, okej. Okay. Dissipation charge, boom! Rain, go away, come again Wednesday. Nej. hur som helst. vad har vi som är rätt? Wow. Okej. Ja. Det här är vad som kommer att bli vår lilla vad heter det? Jumbotron. Så kommer jag ha sån här meddelanden på skärmar, och det är det jag håller på att koda in. Och jag kommer kanske, ifall ni vill, kanske jag hade kunnat ladda upp det på, eller ni kan kolla på vilken vad heter det, pastebin kod jag använder. Så kan ni använda den själva, så kan jag lära er hur man konfigurerar det. Ifall ni skulle vilja det. Så ja. Men då har du MFE, David? Ja. Okej, okay. Då ska jag ha... Har du kabel? Har du glass fiber? Nej. Då skaffar jag det. Oj då. Saknar vi någonting? Japp, glas. Vi har ju automatiskt skapande utav glas, sand, cobblestone och sten. Det var Davids lilla uppfinning. Ifall ni vill se hur den fungerar, den är där borta, så kan ni kolla på det avsnittet. Det är en bra bit tillbaka. Inte jättemånga avsnitt. 20? Ja. Jo. Nej, 20 har vi nog inte gjort. Va? Jo. Har du så många? Vi har 100, över 150... Klippet många av den här denna säsongen då? Va? Många av denna säsongen? Jag vet inte, jag har faktiskt inte rangordnat dessa säsonger så. Nej, jag vet, men... Åh, gud, grief. Du vet inte hur många vi har gjort liksom... Nej, det här är 156 avsnittet så. Ja. Men ja, nu borde jag ska ha... Så. Och så sticker vi tillbaka till vår bas. Plopp, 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 plopp. Kidok. What is this? Vad gör du? Jag fick hitta på så det inte går ta så lång tid. Att göra vad? Vi har guld, varannat block, eller var tredje block är det en guld sån här. Så de behöver inte åka så långt innan de kommer in i guldledningen. Då behöver ju de snabbare bort därifrån. Jaha, få bort dem, okej. Okay. Nej men så först de snabbare vidare till nästa del. Ja. Och nu, för mitt sista trick, eller för mitt... Tänkte jag. Paint. Vad har vi det? Painter. Det. Ska vi ha... Jag tror vi har det i systemet. Nej, det har vi nog inte. Jag har inte använt det. Nej, inte... vad heter det? Det är denna. Nej, det här var det nu heter. Du vet, förra jag fick gå loss med det. Vad sa du? Får alla kablar gå ihop där bak. Alltså? Mm,
Just det. Hur mycket färger som helst där. Ja. Det var ett himla, det var hur mycket kablar som helst där ju. Mm. Vi hade hur mycket som helst som skulle gå från en MFSU. Och allt skulle olika spänningar och sånt. Yes. Så då gör jag det jag alltid brukar göra när jag får ett nytt recept. Jag gör ett pattern för det. Vet du vad jag kom på? Vi har inget glowstone. Blocks. Pattern för glowstone. Okej, okay, ja. Det borde vara i compression. Because Greg Tech. Ja, because Greg Tech. Fast vi älskar det. Ja, vi... Don't worry. It's that pain in the ass that you need. Yes. Eller, ja. Ja, whatever. Sort of. Whatever you usually say. ja. Och skaffa lite red dye. Och så har vi sådana också. Okej, bra. Bom, bom, bom. Okej. Och så tillbaka. Och vi kommer att sätta upp ett system. För att ta oss fram och tillbaka mellan baserna. Lite tunnelbanesystem hade vi tänkt oss. Eller jag i alla fall. Så det är... Fast vi har en hel del saker att göra här vid denna basen nu. Så... Gör det först. Ja. Varför kan jag inte måla med den svarta? Va? Kan du inte? Nej. Vad skumt. What? Kan du inte göra det? Det går händningen när du klickar. Nej. Det funkar med den röda. What? Why? Nej. Jag vill. Kom igen. Jag vill. Yeah. Det betyder nog inte riktigt det du tror att det gör. Nej. jag... Nej, vänta. Jag tog bort. Ser du den röda eller den svarta färgen? Nej, jag är inte där. För ifall jag högklickar med en svart på en röd så tar den bort det röda. Interesting. Indeed. Okej, vad kan man mer ha för färg då? Vilka är det som lägger till alla de här elektrotubsen som inte är, eller elektrontubsen som inte är det normala? Vad? Det finns rubber. Fast det borde finnas. Eller nej, rubber, det är electron craft. Ja. Och sen finns det lapis. Är den ny? Nej, den är inte ny. Och sen finns det emerald. Ja, det kan också finnas. Men det finns... finns... brass. Nej, det fanns inte. Ah. Nej, det var inget konstigt. Fast rubber. Rubber är skönt. Vad använder man det för? Kan du kolla upp det? Det har ingen användning. Okej. Okay. Kan man göra så här på en redan... Okej, okay, nej det kan man inte. Okej, okay, då har vi massvis med useless svarta penslar då. Eller rollers. Va? Du behöver bara en, Johan. Den håller superlänge. Nej, jag gör två. Go big or go home. Oj. Oj. Till ställe. What? Enderportalen. Ah, nice. Eller enderportalen. Så, nu funkar det. Jag valde... shit. Så. Oh. Det var alltså... Det är en väldigt välkänd Greg Tech-bugg som inte har gjort ett piss åt. När du precis kommer in i ett område eller en chunk... som du inte har laddat sen innan, så laddas liksom inte GregTech-maskinerna in, utan de håller sig laddade. Och ifall du då klickar på dem, för då ser de ut som någon sån här machine block eller något sånt. Ja. Och ifall du då klickar på dem så kraschar du, och du kraschar hårt.
ut som, eller jag vet inte vad de ser ut som. Vad de ser ut som de ser liksom ut något specialblock. Jag tror inte det finns det där blocket egentligen. Nej, jag vet. Det ser ut som ett advanced machine block fast utan den där grejen i mitten på det. Ungefär. Ja, och sen har den såna skumma kanter. Så David, men jag tänkte att man skulle color coda det så du hade det så här nedanför. Och sen kommer MFN där. Mm, ja, det kan vi ha. Och så skulle vi haft. Och så kommer det gå i vägen för din wiring? Nej, det borde funka. Okej. Okay. Jag tyckte det vore cool. Så har du dina MFEs. Mm. Så dessa är, det är helt ofarligt att sätta ut dem. De kommer bara gå så här, Johan, titta. Va? Ja, okej. Okay. Sen kommer vi ha warded glass ovanpå, så mycket det går. Ja, så mycket det går. Så du vill att man ska se det? Ja. Okej. Okay. Vi måste snygga upp under. Ja, vi måste snygga till lite under i så fall, men ja, det hade man kunnat. Så du vill att man liksom ska se det? Mm. Du vill att ens klient bara ska liksom krascha ut av renderingsskit? Ja, bara det sprutar items. Vilket det kommer göra. Det är därför jag är lite sugen på att göra om detta till ett ME-system. Nej, det är tråkigt. Ja, men det är mycket skonsammare. Men det är så tråkigt med MFE. Ja. Hela det modet är liksom, jag tycker det är lite tråkigt. Du saknar det här med logistic pipes, att du kunde se hur itemsen vandrade runt. Man ser inte itemsen. Det är sant. Det är lite tråkigt att man inte ser dem. Blixtrar liksom inte ens till i rören eller något när items kommer. Nej, jag vet, du blixtrar till, men det är ju inte när items kommer. Jag vet, det är bara lite random, det är jättekonstigt. Mm. Då sätter jag ut dessa här och sen så kommer jag få komplementera med svarta. Såna här platform blocks. De ser rätt snygga ut. De ser lite ut som de här roulette eller speltärningar tycker jag. Ja, det är lite det. Jag tycker det är så de ser kul väldigt mycket ut som kasinotärningar. Jag vet inte ifall man borde fortsätta detta typ två block, tre. Alltså, nej, det tror jag inte. Jag tror att man bara ja, det ser cut it ut there. Okej. Okay. Så. Jämta MFC. Jag gör det. Så. Jag går till the chest of safety. Ah, okej. Okay. Har du svarta också? Vad sa du? Har du svarta också? Nej, det är det jag tänkte göra nu. Så. Men har du warded glass? Nej, det finns lite här i kistan. Eller i systemet. Du tar med dig det. Det här Dark Side Corridor heter det. Så jag kommer bara vara så mycket. Kommer vara så mycket. Och Iron kommer behöva hälften så mycket då. Det är rätt lätt att göra de här plattformblocken. Vad sa du att jag skulle göra? Warded glass. Alltså det är 18 bitar. Ja, men du kan ta med det bara. Ja. Det jobbiga är bara att få de här zombie-brainsen. För de har inte så många kvar. Utan. Vi gör en sån fan. Den spånar. Det är inte så svårt. För vi bara döda en och sen har vi det. Men förra gången jag testade det så funkar inte det. Du vet inte. Nej, då fick man en vanlig zombie. Eller du fick ingenting alls här för mig. Jag för mig att man kan få angry zombie på såna. Okej. Eller jag vet inte. Det ser rätt coolt ut. Det är, den är ju light grey, men man, den är ändå liksom svart. Finns inte svart. Vadå? Nej, inte platformblocken utan painten på varför kabeln. Hörde du inte att jag inte kunde sätta i? Jaha, det kanske är sån, eller det kanske är tanken att du ska kunna sudda. Ja, att det ska sudda i. Det är lite jobbigt dock. Kunde man inte göra med det med typ bit? Ja, eller en eller en blank sån. Ja, det var det jag menade, att du skulle kunna ta bort med.
Det ser rätt coolt ut. Den här väggen ser bara helt... Ja, vi får bara snygga upp det lite med lite stone och smoothstone alltså, och sånt. Den här väggen ser helt badass ut. Uh-huh. Alltså det är så mycket liksom saker på den. Ja. Och detta är det som kommer synas. Sen är det hur mycket som helst som inte kommer synas. Hur vi ska få el och sånt till det. Yes, det kommer bli ett helvete. Då kommer de här rören vara i vägen. Nej, det kommer de inte. Du kommer kunna dra en sladd. Eller, det beror på hur vi gör det. Men det får vi tänka till lite. Så det kommer ni att se nästa gång, eller nästa eller något. I något annat avsnitt, helt enkelt. Så jag hoppas att vi ses då. Tack för att ni tittat. Hej då!